Välkomna till Evenemangsgatan 40, våning 8. Här har vi en trea på 67 kvadratmeter. Hallen med lite garderober här för förvaring. Så har vi det lilla sovrummet. Också med förvaringsmöjligheter. Det stora badrummet med plats för badkar om man vill ha det. Badrumsskåp med spegel och belysning. Underliggande kommod. Tvättmaskin och torktumlare med arbetsbänk ovan. Här har vi bostadens förråd eller klädkammare. Det finns lite olika alternativ om man vill använda det här utrymmet. Här är det stora sovrummet. Plats för en stor dubbelsäng. Och även sidobord. Plats för förvaring. Kan till och med ställa ytterligare en garderob där bredvid om man vill det. Öppen planlösning. Kök och vardagsrum. Fullt utrustat kök med gott om förvaringsmöjligheter. Både överskåp och underskåp. Så har vi vardagsrummet där. Går vi ut till den stora balkongen. Så trea, 67 kvadratmeter, Evenemangsgatan 40. Ring mig gärna om ni vill ha en privatvisning på den här bostaden. Tack och hej!